Game Gamer. Billy, nu vill jag veta vad som händer med filmen. Hur länge har du tänkt att sitta här utan att få den klar? Jag förlorar massor med pengar på grund av dig. Förlåt mig, men det tar tid att rita tecknad film. Jag kan inte jobba fortare. Jag behöver mer tid. Inga ursäkter. Vi har inte tid. Hör du vad jag säger? Inbjudningskorten är redan skickade. Jobbet måste bli klart i tid, hör du det? Premiären är ju redan imorgon. Imorgon? Jag hinner inte till imorgon. Jag måste få sova. Jag har inte sovit på flera dagar. Då får du väl sitta upp i natt och göra den färdig. Filmen måste bli klar. Har du förstått? Och om du inte är klar med filmen imorgon, får du sparken. Vad ska jag ta mig till? Hur ska jag klara av det här? Jag klarar det aldrig. Det är så mycket att göra. Jag är så trött. Så trött. Så jättetrött. Hej! Vi måste hjälpa den stackaren. Om filmen inte är klar imorgon är det klippt. Aldrig i livet! Jag känner honom inte. Varför skulle jag hjälpa honom? Va? Om han får sparken ligger vi illa till. Puts väck bara. Och han kommer inte att rita mig heller. Vi bara försvinner. Vi? Bort? Är du säker? På mitt hedersord, Marjorie. Gårdis hedersord. Vad otäckt! Jag vill inte försvinna. Vi måste hjälpa honom. Men hur? Vad kan vi göra? Hej, vänta. Jag har en plan. Vi ska vara jättetysta och låta killen sova. Han är jättetrött. Men måste han inte hjälpa till? Nej, han är slutkörd. Dessutom är han bara i vägen. Nu sätter vi igång och får in honom i filmen. Hur ska han få plats i filmen? Du är exakt rätt person för det här. Det finns ingen annan handske som du, Marjorie. Vem? Jag? Just det. Se här, rör vid Billy och se vad som händer. Wow! Inte visste jag att jag kunde sånt. Jag är rätt speciell, eller hur? Då så. Vad ska vi göra med honom egentligen? Härligt! Du har kommit igång. Lyssna noga. Vi kan ta oss till den tecknade filmen om vi klickar på kameraknappen. Nu är det dags att sätta in honom i filmen, Marjorie. Okej, nu ska jag berätta vad vi ska göra. Så här ligger det till.
Vi måste gå till filmstudion och göra klart alla bitarna som saknas i filmen. Sen sätter vi ihop bitarna och gör klart filmen, lätt som en plätt. Tror du verkligen att vi klarar det alldeles själva? Ingen fara, ma chérie. Vi får hjälp. Vad menar du? Nu fattar jag ingenting alls. Titta, titta ditåt. Någon är här och hjälper oss med filmen. Om du skulle köra fast och inte vet vad du ska göra, klickar du på mitt huvud. Och innan du vet ordet av så är jag där och hjälper till. Jag fattar. Nu ser jag dem. Wow, det här blir kul. Nu sätter vi igång. Jag är säker på att du också vill hjälpa oss att göra klart filmen. Vi behöver verkligen din hjälp. Kom igen, så börjar vi. De här verktygen är till för de som vill ändra volymen och spelens svårighetsgrad. Du kan använda dem för att spara spel, ta fram spel som du redan spelat och avsluta spelet. Yippie! Om du skulle köra fast och inte vet vad du ska göra, klickar du på mitt huvud och innan du vet ordet av är jag där och hjälper till. Yippie! Härifrån kommer vi direkt till alla spel som vi redan har spelat. Yippie! Kameran tar med oss till filmen så vi kan göra klart den. Whoopi! Klicka på kartan om du vill gå någonstans i studion där du redan har varit. Om vi inte vill ha en viss sak slänger vi ner den i soptunnan. Här ska vi lägga alla saker som vi hittar. Åh nej, dörren är låst. Thank you.
De här verktygen är... Det har gått 3 år sedan hennes majestät prinsessan skrattade sist. Över 2000 musiker, 500 narrar och 150 barder har försökt få prinsessan att skratta. Men ingen har lyckats. Hans majestät Gornish den tredje kungör härmed att en person som lyckas få prinsessan att skratta kommer att få en belöning på 300 guldtackor. Fabian, det här är tillfälle vi bara inte får missa. Vad är det du är ute efter, katten Slugo? Ibland tror jag att du har en skruv löst någonstans. Lyssna på mig, håll din trut. Gör som jag säger så går det bra till slut. Här. Här får du välja film. Byt plats på filmrutorna och sätt dem i rätt ordning tills du får en tecknad film. Tryck här när du vill se den färdiga filmen. Snyggt! Du satte ihop hela filmen. Du vill åt kameran, eller hur? Då måste vi sätta ihop en till film. Snyggt! Du satte ihop hela filmen. Du vill åt kameran, eller hur? Då måste vi sätta ihop en till film. Snyggt! Du satte ihop hela filmen. Du vill åt kameran, eller hur? Då måste vi sätta ihop en till film. Snyggt! Du satte ihop hela filmen. Du kan göra en enda långfilm genom att sätta ihop de 4 kortfilmerna i ordning. Snyggt! Du satte ihop hela filmen.
Mitt hjärta, jag ser att du inte är nöjd. Vill du se någon annan, min ögonfröjd? Tyst i salen om jag får be, för nu ska två främlingar göra entré. Kär, och han är smarrig. Mitt huvud snurrar och jag är alldeles darrig. Släng ut de där två härifrån, och det fort. Aldrig i mitt liv har jag hört sådan lort. Hjärtat bankar, jag är kär. Jag kan inte fatta hur lycklig jag är. Oroa dig inte, förrän jag säger till. Ta det bara lugnt och var still. Det är jättekul att jobba ihop med dig.
När kungen såg bort var det vi som var där och snodde allt glitter utan besvär. Måste lär inte säga ett knyst när han spanar in kronan, jätteschysst. Aj! Jag tror inte mina ögon! Aj! Uffe! Kämpar efter! Aj! Bravo! Strålande! Thank you.
Fortsätt i den stilen. Thank you.
Stå bara där och se tjusig ut, så fixar jag snacket, för jag har något på lut. Dig, majestät. Här har du prinsen som stoppade banditerna här i provinsen. Vill du ha min dotter, prinsessan, till fru? Om någon ska få hennes hand, är det du. Jag rusar fram en gång till Fabians slott och tar fram röda mattan. Oj, nu har jag brott. Thank you.
jag gladast i hela världen. Visa oss nu hur slug du är. Ta dig ut om du kan, lille rackare. Ja, här är det. Jag hade nyckeln i fickan hela tiden.
Åh nej, vi kan inte öppna kassaskåpet. Vänta ett tag, vi måste hitta lappen. Någonstans här i rummet finns det en lapp och där står det hur man öppnar kassaskåpet. Snyggt. Jag har ju sagt att du är smart. Vi hittade lappen. Nu kan vi öppna kassaskåpet. Ställ den gröna statyn i närheten av den röda statyn. Jag visste hela tiden att du skulle klara det. Ställ den gröna statyn i närheten av den blå statyn. Fortsätt i den stilen. Ställ den gula statyn i närheten av den blå statyn. Det är jättekul att jobba ihop med dig. Ställ den gula statyn i närheten av den gröna statyn. Fortsätt i den stilen. Ställ den röda statyn i närheten av den gula statyn. Det är jättekul att jobba ihop med dig. Är den otäcka kattrackaren Boss, han som försökte att lura oss. Ja,
Jaså, det var du. Nå, det var då förbannat. Berätta fort, annars får du smaka på annat. Låt honom snacka. Han kanske tar sitt förnuft till fånga om han inser sitt eget bästa. Inte visste jag att någon brydde sig om de där färgade glasbitarna. Dumma lilla jag. Snacka nu, ditt lilla råttätande fe. Låt höra vad kronan och glittret är. Tro inte att jag är tyst på pinkiv. Det finns inga skäl att vara aggressiv. Nu får det vara nog. Jag blir galen. Snart får du simma i Engelska kanalen. Thank you.
Skatten är gömd bakom dörrarna två, men utan specialnyckeln kan ingen dit nå. Så var är nyckeln? Att hitta nyckeln, du kanske har en chans om du ska få din cigarr i trans. Din idiot, du tror bestämt att allt det här är ett stort skämt. Trolla kan du säkert, men säg mig banditen, inte kan du göra dig till råtta så lite. Vadå slut? Det är inte slut än. Men det finns inga fler scener. Vänta ett tag. Jag har en idé. Vi tar och använder den här skärmen som slutskärm i filmen. Proffsen brukar kalla det för avslutningsscenen. Och du är verkligen ett proffs som har klarat det ända hit. Välkommen till slottet, nobla vän, nobla gäst. Känn er som hemma och njut av vår fest. Låt oss kungöra bröllopet snart. Så får vi fira dem tugud så rart.
Billygrabben, vakna. Det är en strålande dag. Solen skiner och fåglarna kvittrar. God morgon. Snyggt kirrat, grabben. Du hann klart filmen. Filmen? Ja, visst, ja. Vad då för film? Billy, det är jag. Du drömmer inte. Vakna! Du klarade det. Du hann klart filmen. Jag är så stolt över dig. Du är duktigast i hela världen. Vem? Ja, är du säker? Såklart. Men skynda dig. Vi måste gå. Jag kom hit för att ta med dig till premiären. Premiär? Men vad då för premiär? Alla väntar på dig. Hörru, jag är säker på att det kommer att bli dundersuccé. Ända sedan jag träffade dig första gången har jag varit säker på att du skulle fixa det. Kom nu, vi har faktiskt bråttom. Publiken väntar. Det har gått 3 år sedan hennes majestät prinsessan skrattade sist. Över 2000 musiker, 500 narrar och 150 barder har försökt få prinsessan att skratta, men ingen har lyckats. Hans majestät Gornish den tredje kungör härmed att en person som lyckas få prinsessan att skratta kommer att få en belöning på 300 guldtackor. Fabian, det här är ett tillfälle vi bara inte får missa. Vad är det du är ute efter, katten Sluko? Ibland tror jag att du har en skruv löst någonstans. Lyssna på mig, håll din trut. Gör som jag säger så går det bra till slut. Jag ser att du inte är nöjd. Vill du se någon annan, min ögonfröjd? Tyst i salen om jag får be, för nu ska två främlingar göra entré. Smarrig. Mitt huvud snurrar och jag är alldeles darrig. Släng ut de där två härifrån och det fort. Aldrig i mitt liv har jag hört sådan lort. Hjärtat bankar, jag är kär. Jag kan inte fatta hur lycklig jag är. Oroa dig inte förrän jag säger till. Ta det bara lugnt och var still. När kungen så bort var det vi som var där och snodde allt glitter utan besvär. Bossen lär inte säga ett knyst när han spanar in kronan, jätteschysst. Aj! Jag tror inte mina ögon! Aj! Aj! Stå bara där och se tjusig ut, så fixar jag snacket, för jag har något på lut. Majestät, här har du prinsen som stoppade banditerna här i provinsen. Vill du ha min dotter, prinsessan, till fru? Om någon ska få hennes hand, är det du. Ja,
rusar fram med en gång till Fabians slott och tar fram röda mattan. Oj, nu har jag brått. Visa oss nu hur slug du är. Ta dig ut om du kan, lilla rackare. Här är den otäcka kattrackaren Boss. Han som försökte att lura oss. Jaså, det var du. Och det var då förbannat. Berätta fort, annars får du smaka på annat. Låt honom snacka. Han kanske tar sitt förnuft till fånga om han inser sitt eget bästa. Inte visste jag att någon brydde sig om de där färgade glasbitarna. Dumma lilla jag. Snacka nu ditt lilla råttätande fe. Låt höra vad kronan och glittret är. Tro inte att jag är tyst på pinkiv. Det finns inga skäl att vara aggressiv. Nu får det vara nog. Jag blir galen. Snart får du simma i engelska kanalen. Skatten är gömd bakom dörrarna två. Men utan specialnyckeln kan ingen dit nå. Så var är nyckeln? Att hitta nyckeln, du kanske har en chans. Om du ska få din cigarr i trans. Din idiot! Du tror bestämt att allt det här är ett stort skämt! Trolla kan du säkert, men säg mig, banditen, inte kan du göra dig till råtta så lite. Välkommen till slottet, nobla vän, nobla gäst. Känn er som hemma och njut av vår fest. Låt oss kungöra bröllopet snart. Så får vi fira dem tugud så rart. Hör applåderna. Vi klarar det. De där applåderna är till oss egentligen. Till dig och mig och handsken. Åh, det är så trevligt att veta att man har kunnat hjälpa någon, eller hur?